Ja, det ser inget vidare ut där. Nej, det gör det ju inte. Det här ska vi lösa i helgen. Jag orkar inte. Men nej, panik. Vi måste göra det. Ja. Så vi har lagerhylla. Nu ska vi till IKEA. Ja, och köpa klädstänger. Ja. Ja. Så det här ska vi fixa, alltså någorlunda. Ja. Men nu har vi skitbråttom. Janne står ute och väntar. Hon, ja, hon står och stampar. Hon står och stampar. Först ska vi hjälpa henne att fota en kampanj. En kampanj. Ja. Det blir... Jag förstår inte hur vi tror så här. Och så har vi tänkt att vi ska få in ett träningspass idag. Alltså så här, hur tänker vi? Ja, men vi är vi måste äta lunch också. Nej, skit i det. Nej, vi skiter i det. Ja. Okay. Nu skyller vi oss. Hon står här ute och väntar i sin maffiga... Hon tar den här mab-grejen. Ja, det gör hon. Väldigt seriously. Jag försökte med en sån här. Mab-wife. Mab-wife. Det betyder ju då alltså att clean girl är ute. Man ska inte vara liksom, utan nu skulle du så här typ ha på dig sånt här och vara liksom lite, tänk dig en maffia tjej. Ja. Eller så uppfattar jag det. Vad ska jag vara? Ja, du får vara maffia. En smågangster. En smågangster, ja. Har lite så här guldkedja. Nej, alltså jag vet inte, jag kan, jag fick reda på det här igår så att jag kan inte. Ja, men fint, nu måste vi finnas. Ja, nu åker vi. Ja. Är den fryst? Hej. Hej. Ja, lite grann, jag var lite svag i handen bara. Läget J-dog. Är bra själv då? Dog. Och Micke är lastad. Ja, jag är lastad med. Nu kör vi, in stan. Är det någon här? Nej. Jo. Alltså min bil breakar alltid så hårt om det kommer någon. Nu då? Grönt? Ni får chilla. Ja, jag måste filma fickparkering sen. Här är jättefint, men jag vet inte hur det blir när du står i skuggan. Hur ser det ut med solen bakom? Förstår har du? Vi inte rätt objektiv, men, nej, men... Det kommer vara gyllene bakom. Och precis, så och så blir man... i post, så att säga. Ja, för jag tänker man blir ganska grå. Ja. Blir man inte det? Jo, det blir man. Ser jag grå ut? Ja. Nej, men det löser sig. Det löser det. Bra. Vi tog den kallaste dagen också. Ja. Av alla. Tur att jag kommer ihåg en vant i alla fall. Var det bara en? Ja. Jag har två, men de här är inte så mycket att hurra för, kan jag säga. Men, ska du ha någon bild? Jag vill gärna ha någon bild, men jag vet inte om jag vill ha här. Men... Då trycker vi på lite. Det var väl bra val. Knullus var bra val. Ja. Ja, det kände jag. Brutal. Jag kom på det precis när vi var på väg. Ja. Oj, gud vad nära. Eller? Jag har ganska fint. Ja, okej. Okay, för jag bara, du har det liksom in my zone. Ja. In i din komfortzon. Ja, det var det verkligen. Vi får se. Hur känns spottningen so far? Jo, men bra. Jag hade också velat ha lite mer bilder. Men nu blev det inte så. Så det skiter vi. Vi fokuserar på Janne idag. Vi har ett stort minus. Vadå? Klädhängaren. Ja, den fanns inte på IKEA. Nej. Jag kollade ju faktiskt det nu. Det var ju bra att vi gjorde det innan. Ja. Så att vi får beställa den. Alternativt göra någon annan lösning. Jag tror jag har en annan lösning, ja, i huvudet. Okej, okay, då gör vi det. Jag hade ju velat köpa några ljusgrejer också, som jag sa. Men det får jag ta senare. Jag hinner inte det nu. Nej. Det kan jag visa senare också. Riktigt bra. Men nu går vi in här och käkar. Ruggigt bra. Är du nöjd? Jättenöjd. Med bilderna menar du? Och de igår. Med livet generellt bara. Ja. Men vi får inte säga vad vi fotar. Nej, det sa vi inte. Nej. Nej. Secret project. Är du nöjd? Ja, jag tror har det. Har du bättre mod i den här vloggen? Det har jag. Nu är det bättre. Nu är det bättre. Det är fortfarande inte på topp, men det är bättre. Kul. Ja. Tack. Tack. Den där är ju för två personer. Så ska du dela den med dig själv? Eller vem? Jag ville bara säga. Ja, jag var på den roligaste festen i förrgår. Aha. Alltså riktigt galen fest. Det var med mig, Byggis och Jens. Oh, yes. Det var galen. Nice. Jag var inte inbjuden. Nej. Nej, men enjoy. Bon appétit. Samma. Ja. Mätta och glada. Ja, för fan vad gott. Mycket mätta. Och mycket glada. Det är bra, Micke. Ja, jag försöker. I'm trying. Okej, okay, berätta schemat nu då. Nu ska vi hem och fota lite. Men vi kanske innan åker till Clas Ohlson. Vi ser, vi har inte bollat dem med Janni. Vi ser. Ja, hon lät inte jättepepp. Jag tänker bara ljusmässigt. Ja, Clas Ohlson kan man ju åka till när det är mörkt. Vi får ta Clas Ohlson sen helt enkelt. Vi åker hem och fotar. Det gör vi.
Men jag känner redan att vi inte kommer bli klara idag med vårt garage. Nej, det kommer vi inte. Vi fokuserar på det imorgon. Det gör vi. Så att vi filmar mer imorgon då. Det gör vi. Ja, du är väldigt nära fortfarande. Ja, men jag har ju... Alltså jag har liksom en mikrofon i näsan. Alltså. Snälla. Hello. Åh, jag är lite skakig. Ja. Får hålla mig bra. Jag har precis varit och tränat. Om det är någon av er som tror att vi har gett upp det här, det har vi icke. Vi kör. Och protein, shake och... Ja. Nej, men nu trycker vi på lite. Vi har ju kommit in i en nice fas, tycker jag. Mm. Två dagar i veckan kör vi. Mm. Alltså tillsammans. Sen så kör vi kanske... Du kör ju enduro. Ja. Och jag kör några pass själv. Ja. Och magövningar varje dag. Känner du någon skillnad då? Ja, men magen känner jag jättemycket. Ja. Det har ju du också känt. Ja. Alltså att det är så här, typ om jag ligger ner så har jag verkligen, jag har ju liksom rutor under, där under. Ja. Där finns de, det har ju alla. Ja. Men de blir ju alltså, hårdare. De blir hårdare liksom. Så det är inte så att jag har magrutor, men bakom har jag det. Ja. Och sen känner nu, vadå med benen? Alltså mycket starkare. Ja, eller ja men det var stor skillnad. Det såg du också, ja. Ja, verkligen. Och så lite nya övningar som är lite nice. Ja. Det är kul att se dig på gymmet. Mm. Du har inte gillat styrketräning, men nu... Nu är det min favorit. Ja, Det var som du trodde. Ja, aldrig för sent att ändra sig. Det är inte det. Nej. Och man kan lära gamla hundar att sitta. Ja, det går så bra. Det går så bra. Så. Hörru du, det är dagen efter idag. Mm. Vi hann inte så mycket igår. Jag satt med och jobbade och du jobbade vidare. Ja, jag fortsatte med Janne och det tog ju hela dagen. Så att det var... Det blev mörkt. Det blev mörkt. Men idag måste vi sätta igång. Ja. Vi har ju redan åkt på lite bakslag just där med IKEA. Där ja, den finns inte så vi måste beställa den. Men jag misströstar inte utan jag siktar på att åka till Clas Ohlson idag. Mm. Och hitta en sån typ av hängare. Och vi kanske inte hinner klart hela avsnittet idag. Nej, utan då får eller vi... hela garaget i det här avsnittet. Precis, och då får vi filma in ett nytt avsnitt sen med liksom slutresultat och sånt. Aha, men vi börjar idag och liksom röjer upp där nere. För vi har dragit oss för det här. Ja. Kan vi säga också att vi har en ny visning? Ja, vi har en ny visning. Ja, så vi måste liksom, nu ska vi... Nu måste vi göra nice igen. Ja. Det är alltid nice, sorry. Alltså sån här, det är ju som att typ äta liksom jättemycket mat i ett svep. Alltså min kropp klarar inte det. Jag får verkligen kämpa för att få i mig den här. Behöver du det? Nej. Jag blir alltså, inte mätt av en sån. Jag har druckit en halv proteinshake, bara vad bra. Nej men det är helt sjukt. Alltså jag tycker den är jättemättande. Ja, mycket så jag orkar inte hålla i kameran. Mm. Vi kör. Steg nummer ett. Ja, jag har också en vit tvätt som är klar. Men du tycker att vi ska ta den här nu. Ja. Jag tycker det är dumt. Varför det? Vi ställer den ute i... Alltså jag vill bara få ner den. Så att den är nere. Okej. Okay. Jag gillar att jobba uppifrån och ner. Det är liksom lite min grej. Men tyvärr så är det ju lite verktyg här i redan. Och en snusdosa. Och kvar den också. Där var skruvmejseln jag letat. Jag vet, jag kom på det. Att jag hade gömt dem där. Snyggt. Men frågan är, kan man få ut de här eller? Ja men det får vi ut. Ska vi ta ut dem? Ja, ta och ut sen... dem och bär dem. Hur? Du lyfter upp dem. Nej, det är inte en malmö. Då är det den skruven som är där. Oh. Jag har ingen aning. Nej, vi skiter i att ta ut dem. Vi bär ner i fötet. Eller? Okej, ska vi ta den sen då? Nej men jag tror inte att den är så tung. Testa lyfta ena sidan. Den är ganska tung. Tror du inte vi fixar det? Jag vet inte. Alltså jag litar inte på mina skills. Jag litar på dig. Ja. Men, jag tar ju längst ner. Vi behöver ju bära dem nästan på högkant. Mm, precis. Ja. Vi testar. Vi testar. Så det var skruven. Det var skruven. Bra älskling. Och grejen är med den här. Den är från IKEA. Den ser ju ut som en malmbyrå. Men som ni vet så är det mycket, mycket lättare. Och den är, alltså den känns ju mycket billigare. Den är sinnessjukt mycket billigare. Ja. Det var därför jag köpte den. Och för att... den inte ska ramla på kidsen. Ja. Så det här är ett tips. Många är ju såhär, malmbyrå. Man bara, kul att IKEA har gjort en egen fake på malm. Ja, det är bra. Ja, det är på den nivån jag så är. Så du köpte den av jag en köper alltså principsaker? Ja, jag köpte den av en principsak. Jag har pengar absolut, men nej, det har jag ju inte. Ja. Ja, vi fixar det här. Låder väck. Här är en cake, eller? Väldigt lätt. Alltså väldigt, men jag undrar hur vi ska svänga här. Vi måste få upp den på högkant. Ja, på mitt håll. Ja. På ditt håll. Så. Så. Akta väggen. Watch the wall. Ah! Eller det är jag som ska akta väggen här. Ja. Jag ställer mig emellan. Vänta.
Är det tungt för dig? Det här går ju jättelätt. Inga konstigheter. Det är inga konstigheter. Fy fan vad bra vi är. Var ska man ens börja? Ja. Alltså vi har rensat det här så många gånger, du vet va? Ja, jag vet, Mickis. Men den stora pucken blir ju nu de här kläderna. Ja, de ska jag packa. De ska till selfies. Jag har selfiepåsar här. Mm. Ska packa dem på en gång så ställer vi dem någonstans. Yes. Hyllorna här ska vi smälla upp. De ska ju stå där borta. Precis, och den här arbetsbänken då, eller vad det är, ska få stå där med alla verktyg i. Ska försöka få ner. Jag skulle vilja göra en anordning där motorcyklarna står liksom zigzackat längs antingen den väggen eller att vi rensar här. Vi ska rensa det där också. Jag har ju rensat i princip de här lådorna. Men det är det här jag menar. Jag skulle vilja att någon gör, eller det kanske finns bara att jag inte har sett, men fatta det snyggt och ha plastbackar som är svarta. Alltså du ser inte igenom, för jag vill inte se igenom plastbackarna. Nej, du ser ju rörigt ut. Nej, jag fattar inte det. Och så har man dem och sen så har den en liten ficka fram. Det här är bara en dröm. En liten ficka fram där du kan stoppa ner ett papper där det står typ såhär jul. Mm. Förstår du, så att det alltid är en så här, så att du inte skriver på som du, kartongerna, du skriver på dem liksom. Det är skitfult. Ja. Och så är det olika kartonger och så här, nej jag vill ha så här enhetligt. Multi-million dollar idea. Exakt, så kan du bara ta bort den lappen och så byter du om du ändrar i, eller hur? Yeah. Så att du inte heller klistrar på, för du sitter ju 14 lappar på varandra där sen. Mm. Ja, men då sätter vi igång. Jag börjar packa. Jag börjar röja. Ja. Kör. Börjar rensa dina grejer. Super timelapse coming. Ja, det är ju inte liksom på långa vägar färdigt och vi måste snart ge upp. Men nu har vi rensat lite. Ja, nu ska första hyllan. Ja, och jag tänkte bara visa vad jag gjorde här. Nu är det inte helt rensat så att ni vet, men jag gjorde vad jag kunde. Så att det ser lite ut där vi skruvar. Alltså lite verktyg. Och vi har så sjukt mycket. Alltså, vem behöver 14 stycken skruvdragare? Alltså kan vi liksom ta... 14 skruvdragare? Nej men vad är det för någonting då? Det är, liksom... det är lite olika grejer. Ja, det är helt sjukt. Ja. Kan man inte ha en grej av varje? Det kan man ha. Jo, det är som de här. Det här måste jag visa. Alltså du köper nya såna här, alltså vi snackar en, två gånger i veckan. Ja men det gör jag ju. Jo, det gör du. Vi har liksom en miljard, men du har inte ens använt de här som du har köpt. Du köper den liksom. Ja men jag köpte ju förra veckan. Ja. Men de är ju olika storlekar. Jo men du har alla storlekar här. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ska vi gå upp till din sminklåda? Det är skillnad. Ska vi gå upp till sminklåda? Men du kan inte jämföra smink som tar slut med verktyg. Det tar också slut. Nej det gör det inte. De försvinner. Ja men de är ju där, jag har hittat alla. Men nu får du ju tänka, det här är från flera olika hem också. Ja, jo. Vi har väl dock flyttat med våra grejer. Men så har jag ju en fru som alltid lägger bort sakerna. Hon städar kan man säga. Städar och lägger dem någonstans. Mm, där de ska och så, vara. Och så säger hon så här, de där har inte jag rört. Nej, jag lägger dem där de ska vara. Skitsamma, nu åker första hyllan upp. Mm. Jag hade ett oljespill här också. Ja. Som tog så det har du gjort i en timme? Torkat typ, olja? Ja. Och jag lärde ju dig något, att du måste ju tvätta bort olja med något annat oljigt. Ja. Så funkar det. Ta bort fett med fett. Exakt. Det vet jag sen jag har fett i lunch då? Sen jag har vaxat. Det är därifrån jag får det. Men vad ska vi äta för flott i lunch då? Vi ska äta jävla ljus. Jag har lovat barnen. Det är inte jätteflott. Nej. Okej, men vi kämpar på då. Ja, vi kämpar. Kör på. Ja. Nu är det inte som det ska vara. Alltså hade vi gjort liksom rätt från start. Nu är det ju så här, vi försöker ju sälja allting. Så det är inte så att vi inreder det här som att vi skulle bo här för evigt. Nej. Eller hur? Men nu, det här är en lösning för nu. Och den som kan hålla några år också i så fall. Mm. Men annars vill man ju ha typ kanske alltså lite så här lådor här också. Och fler såna här. Också jag, om du jag skulle väl ha två stycken till. Precis. Och så har jag har två stycken såna här hjälmhängare. Så då skulle hjälmar hänga där uppe. Ja, då har du en till låda och hylla. Det var så jag hade tänkt i alla fall. Precis. När jag beställde det här. Men de här känns skitbra liksom. Ja. Så att, det är toppen. Det blir bra. Nu och är alla jättehungriga. Den motorcykeln ska bort. Den ska bort. Och den ska bort. Ska bort.
den där borta ska bort också. Ska bort. Ja. Så att det är min racercykel kanske är såld och annars är den kvar. Jag nämnde det tidigare. Ja just det. Din ja, den står längst in där. Men vi får fortsätta imorgon. Och det blir sånt långt avsnitt så vi kör ett nytt avsnitt. Så får ni se färdiga resultat, förhoppningsvis om ja. Vi orkar. Ja, men det, är det är det man orkar ju bara en viss gräns alltså. Man gör ju det. Nu åker vi och käkar. Jag håller på att hugga igen efter gympasset. Vi åker och äter. Så vi ses i nästa vlogg. Det gör vi. Hej då.